länge blir det den här? Vi väntar till att jag årsmöter här. Det är morgon 13.30. Det är morgon 13.30, ja. Okay. Men hvis du vill snacka med mig på kontoret så kan du ju komma alene och inte ta med dig alla sammen. Ja. Ja. Jag har suttit här sedan klockan 6 i morse och stängt ner Vattenfalls kontor för att förmå Maud och Vattenfall att sluta investera i kol och kärnkraft istället för att investera i förnyelsebar och ren energi. Jag har varit uppe på Vattenfalls huvudkontor här idag för att vi i Greenpeace har stängt ner huvudkontoret under 30 timmar som protest mot att näringsminister Maud Olofsson inte tagit sitt ansvar att styra upp företaget och rikta deras energitillverkning mot förnyelsebar energi istället för fossilt bränsle och kärnkraft. Idag står vi 30 aktivister utanför Vattenfalls årsstämma. Vi är här för att uppmana Maud Olofsson att ta ansvar för det statliga bolaget som under de senaste åren har satsat 4 gånger mer på kol och kärnkraft än förnyelsebar energi. Det är självklart inte acceptabelt när vi befinner oss mitt i en brinnande klimatkris. Nu vill vi att Maud agerar och ser till att Vattenfall genast börjar omställningen mot 100% förnyelsebart. Annars riskerar vi att ha ett bolag som bygger nya kolkraftverk och bygger Sveriges nya kärnkraftverk i framtiden. Det är inte acceptabelt.